och välkomna tillbaka till min kanal. Idag befinner vi oss i ishallen i Enköping. Tillsammans med Enköpingspostens försäljningschef Fredrik Lindberg. Välkommen hit! Ja, men tack så mycket! Tack så mycket. Ja, det är du som har valt platsen, ishallen. Ja, det är det ju. Men jag har tillbringat många timmar här nere. Och både som ungdom och i mitt vuxna liv. Så att det här var en naturlig plats för mig att välja. Ja, jag gör ju alltid så att när jag gör mina intervjuer så frågar jag människorna var de vill intervjuas. Framförallt de i Enköping. Sen när jag är ute och far på andra håll, då är det ju... Nu är man ju på den platsen där de är oftast, liksom så. Ja, vi var ju inne på din bakgrund nästan direkt, men var växte du upp och hur såg din familjesituation ut, om ni säger så? Ja, men jag växte upp på Hängnadsvägen, heter det. Det är ganska centrala delarna av Enköping de första åren. Och sen så när jag började ettan, då flyttade vi till Munkhund. Sen dess har jag väl blivit kvar på Munkhund, kan man säga. Men nej, jag bodde där med morsan och farsan. Vi har gått på Munkhundskolan och sen vidare till Västerleden då, i högstadiet. Och sen vart det i Västerlunds gymnasium. Mm. Vad gick det för linje där? Där gick jag faktiskt el-tele, elektrikerutbildning. Tror eller ej, men där hamnade jag på en elektrikerutbildning. Trodde du att du skulle bli en eltekniker eller liksom så? Ja, men tanken var ju då att det var ju lite bygg, målare eller elektriker. Lite hantverk var jag inne på. Och matte har jag alltid varit intresserad av. Det var mycket matte i el-tele som jag hade lite nytta av, mina mattekunskaper. Där ser man. Ja, du, det kan ju säkert krävas. Men om jag säger som så här, jag har ju hört dig berätta lite lösgörande, höll jag på att säga. Vad var ditt första jobb någonstans? Allra första jobb, kommer du ihåg det? Ja, mitt allra första jobb var inte långt härifrån. Det var ju på idrottshuset. Och där började jag egentligen direkt efter skolan. Jag fick inget elektrikerjobb då, utan jag hamnade på idrottshuset som badvakt. Och på den tiden hade vi även vaktmästeri och även Bressanskamping hade vi hand om då. Så att jag jobbade mycket ute i Bresse också på somrarna. Så att jag trivdes bra på idrottshuset. Du är ganska social överhuvudtaget, så det passade säkert dig en hel del också. Ja, men det var ju mycket gäster på badhuset och idrottshuset såklart. Det var ett bra första jobb tycker jag. Fick utvecklas på en del och en del andra, så att det var kul. Mm. Kunde man ju träna mycket också, men det var bra. Ja, jo. Jag kan tänka mig det, för idrottskille är det ju i själ och hjärta, det har vi ju märkt om vi säger så. När vi pratar och det är mycket sport. Jo, men det är väl mycket. Det är sportintresse liksom så. Jo, men jag har ju stort sportintresse. Jag spelade ju flera idrotter när jag var liten. Det var ju så då att man kunde prova på rugby, handboll, pingis och så vidare, tennis. Men jag fastnade väl för hockey och fotboll. Det var ju mina två stora passioner. När jag kom upp till en 15-16 års ålder, då var det svårt att välja liksom, och hinna med båda. Så då fick man göra ett val att antingen spela hockey eller så spela fotboll. Och då valde jag hockeyn och spelade i ESK i 15-16 år tror jag, över 300 matcher. Har varit med om både framgång och motgång här nere. Jag har många goda minnen här i Kronan också. Du är en riktig dragspelare skulle man kunna säga. Ja, men det tycker jag. Eftersom du alltid har valt att använda... Alltså, väljer en sport. Vissa väljer ju till exempel ridning. Jag är ju gammal hästtjej som alla vet. Eller också så väljer man fotboll och det är man ju ett lag på ett annat sätt. Det kan man vara när man rider också, men alltså det är en helt annan sak. Alltså när du
Man brukar säga att man kan laghoppa och lagdressyr och sånt på en större. Ja. Och även för ponnyklasser och sånt. Men alltså, det blir lite annorlunda. För att när du är, om du rider, om du ska ta det som exempel. Då sitter du är ju egentligen med dig själv med hästen. Mm. Så. Medan en fotbolls- eller ishockeyspelare, de är ju liksom helt, de måste tänka på laget. Ja. Alltså laget som säger, om man säger liksom så. Absolut. Jag menar, lagidrott har legat mig varmt om jag har. Visst om man har kommit individuella grejer också, men lagidrott är väl det som jag tycker att passar mig bäst. Tillhör ett lag och allt vad det innebär med vissa respekt och vissa hänsyn och alla jobbar för varandra och sådana grejer. Mm. Ja, för då kommer vi in lite grann som alltså fortsättningen i ditt arbetsliv, om man säger. Du har ju jobbat även på ena ibland. Ja. Har ju hört. Absolut. På fritidsverksamheten. Ja, ja. Jag var ju på idrottshuset och sen så var jag inne på att bli lärare. Så jag tog ett jobb som elevassistent på Enhögla skolan. Aha. Och jobbade där under ett eller två år tror jag var. Och var väldigt inne på att jag skulle gå lärarutbildningen och bli lärare. Men det var ganska mycket plugg för mig som hade gått på LTL-linjen liksom. Så att jag kände att det låg rätt långt borta. Men det var jag var i en klass. Nej, det var ganska mycket plugg då. Och jag bestämde mig för att... Jag skulle vara där i och känna på om jag ville bli lärare eller inte. Jag var sugen, men det var långt att plugga. Så då var jag där och elevassistent i en femteklass tror jag var. Och sen hade vi fritid på Enhögla särskola. Jätteroligt hade vi där då. Det var en rolig tid. Jag lärde mig jättemycket. Och jag träffade ju de mina gamla elever. Ja, som nu går på Omnia då och det är samma plugg nu skulle jag säga. Det är jätteroligt. De har inte ändrat sig i det fallet, du känner igen dem. Det är jättekul för dem också. Ja. De behöver den här utvecklingen. Ja, vi har följt varandra liksom genom åren och även på avstånd så att det är jättekul att träffa dem lite då och då. Mm. De flesta som hade. Sen kan man ju också konstatera det, nu när vi har flyttat så träffar vi kanske en liten åtta. För förut låg ju Enköpingsposten i samma hus där Omnia. Det är ju Enköpingspostens hus från början. Ja. Men nu var ju Omnia liksom, ja, inte våra gamla lokaler kanske. Men, Nej, det blir ju inte lika ofta nu. För då, förut var det ju dagligen som du sa. Nu blir det ju mycket mer sällan. Men jag springer på dem på affären och på stan och på olika evenemang så att det tycker jag är jätteroligt. Mm, kan tänka mig det för att det blir livliga samtal. Liksom. Ja, absolut. Vi har ju varit inne på det lite grann men den naturliga frågan när man gör en sån här sak och pratar, har vi liksom varit inne på Omnia, särskolan och så vidare. Men då kommer den naturliga frågan utanförskap. Ja. Vad säger det ordet dig? För det är en obligatorisk fråga, den kommer alltid i varje program. Alla får den. Mm. Ingen skillnad på vem det är när jag pratar med. Nej. Nej, men utanförskap, min erfarenhet av det är ju mycket som jag tyckte att i ungdomen, att där tyckte jag många, man lekte med väldigt många då. Där tyckte jag att på något sätt när vi bodde på gatan att alla fick vara med liksom. Så där upplevde jag ingen utanförskap. Sen så har jag jobbat inom idrotten och både varit spelare och ledare och där märker man ju att det är viktigt, verkligen viktigt att ingen hamnar utanför liksom. Mm. Och det kan vara en som håller på att sluta eller en som är osams med någon annan i laget och så
Och då hamnar den lite utanför. Och det är jätteviktigt som ledare att man kan se sådana problem och få med alla i gruppen. Och det finns ju massor av gruppövningar som man kan göra för att få in alla. Det har hänt jätteofta, framförallt ungdomsidrotten, att någon har ledsnat på och vill kanske sluta spela tack vare det här. Mm. Och det får inte ske. Då måste ju vi som ledare alltid göra vårt yttersta för att den ska komma med igen. Komma in i gemenskapen. Så att... Det är, utanförskap får inte finnas i idrotten och inte i samhället heller, utan man hittar sin plats någonstans. Liksom. Och det är en väldigt viktig sak du säger, för att vi pratar så väldigt mycket om utanförskap. Jag och många med mig som har verkligen har upplevt utanförskap, oavsett om hur man ser ut eller vad man har för bakgrund, att man då hamnar i det. Det är en svår sak att prata om. Ja. Om man dessutom varit mobbad i många år så vet man igen. Man vet ingenting annat, förstår jag menar. Nej, det är jätteallvarligt. Och det var väl så liksom under skoltiden att visst förekom det mobbing också då, absolut. Det tror jag inte har blivit liksom att det var... inte var någon mobbning förr i tiden, utan det är klart att det var det. Mm. Och sen får man skilja, tycker jag, inom idrotten. Ibland är det ganska hård jargong liksom också. Mm. Men jag tycker, samtidigt under mina sista år som ledare när jag var med, då märkte jag hur man tog tag i även sådana grejer. Det ska vara tryck på omklädningsrum. Det projektet jobbar ju... Ja, vet jag, ska hockey med hela tiden. Att man aldrig ska känna någonting liksom. Att jag ser ut så här, alla ser olika ut, alla är olika bra och att alla ska vara där inne. Man ska alltid känna sig trygg. Man ska inte liksom behöva ha mamma och pappa med sig i omklädningsrummet. Just omklädningsrum fyller ju väldigt många med minnen när man pratar om det. Nu har inte jag så många erfarenheter av just det, men jag förstår vad de pratar om när de pratar om det. För att det jämförs och hur ser min kropp ut oavsett om man är kille eller tjej, liksom så. Och som sagt, och den historien tycker jag är intressant. Nu lämnar vi din förtjusande idrott, kan jag tala om. Du har ju en familj. Och du och din fru. Den historien vill jag gärna höra faktiskt. Du och din fru har varit ihop sedan ungdomen eller tonåren. Ja. Alltså hur gick det till? Det kommer jag ihåg. Nej, men vi träffades ju på gymnasiet. Det var väl något event, antingen här i ishallen eller i idrottshuset. Det var ju mycket evenemang då förr i tiden. Vi träffades då och hon spelade ju fotboll i Panna och jag spelade hockey i SK. Och så vi idrottade ju ganska mycket. Sen utbildade hon sig till frisör. Hon driver ju eget nu och har en egen salong, Lilla Hörnsalongen. Eriksgatan. Vi har hängt ihop sedan dess. Det är väl en 32-33 år nu. Så att, det är inte dåligt. Nej, det är ganska... Och sen har vi tre barn. Har vi Gustav, han är 21 nu. Mm. Och Alice är 17. Hon är så stor nu. Och Elsa är 10 år. Så att, lilla sladdisen där. Ja, lilla sladdisen. Så vi har ju följt upp med ungarna och vi har ju, först bodde vi ju själva. Vi flyttade ihop och bodde i stan i centrum. Och sen så letade vi hus då också till slut som man gör när vi fick Gustav. Det här är ju 99, år 2000 ungefär, som vi började, kände att vi ville ha lite större då, än lägenheten vi hade i stan. Så då hamnade vi på Munsunda, då var ju egentligen jag tillbaka på min gamla brottsplats så att säga, som jag uppväxt där. Hemma på mammas gata i stan. Fast det var ju gatan bredvid då. Så att, vi är alltid trist bra där nere. Det är ett fint område, det kan jag säga som vet hur det ser ut. Så att,
Nordsundet är ett väldigt fint område här i Norrköping, så att många olika hus. Jag tycker det är många fördelar med nära till skolan, framförallt den här nya Munchöskolan är jättefin. Ja, just det. Du är nära till Emavallen, du är nära till stan också, så att det är väldigt bra plats att bo på. Det där trivs ju bra. Din väg till Eke, alltså, för du har ju trots allt, nu vänder vi om lite grann här. Mm. Men din väg till Eke, du och jag träffades, i alla fall upplever jag det som. Vi träffades när förra chefredaktören slutade för 8 år sedan. Ja. Mm. När han hade bjudit dig på korv eller vad det var. Du kommer ihåg när du berättade på hans avslut. Ja, just det. Ja. Det var en fin lunch. Ja. Han får nu korv, Fredrik. Ja. Du var anställd. Ja, exakt. Det var klart. Men alltså, hur kom du, alltså det har alltid undrat, hur kom du till EP? Alltså, ja, hur kom jag till EP? Nej, men jag kan väl berätta att det, som sagt var, jag var på Eneglasskolan och sen så kände jag att jag ville göra något annat då. Och då hamnade jag på Kronans Brådhandel faktiskt, Oriola. Jaha! Under ett tag och hade lite kompisar som jobbade där. Det är ju idag kanske en av de största arbetsplatser. Då var det ju inte det, men den växte under min tid där också. Efter KD så Oriola så hamnade jag på Nordpost. Aha, som, ja, där är det många också. Jag känner flera som har jobbat där, eller jobbar där. Ja, och där jobbade jag ganska länge. Jag var nog där i 15 år. Och där jobbade jag med, jag var på lagret, jag jobbade med inköp, jag var på försäljningen och jag kände väl att sälj var min grej lite då. Så att jag trivs jättebra på säljavdelningen och var där i många år. Och, du hade alltså det, alltså när du kom till oss eller kom till er, för jag hade ju inte heller börjat då. Men du hade det i kroppen och du hade det som var i ryggsäcken när du kom hit. Ja. Och tanken var ju också lite så här, men jag trivs jättebra på Nordpost. Det var till Granngården Företag. Granngården köpte upp Nordpost. Och vi hamnade på Granngården Företag. Och då blev det lite styrning från Malmöhållet, huvudkontoret där nere då. Och sen började de att plocka ner Nordpost ganska mycket då. Så att då kände jag så här, nu behöver man ta tag i bitarna och titta på vad man ska göra framöver. Och just då var jag hockeytränare och jobbade där och då kände jag också att jag ville göra något mer än att bara sälja. Jag ville liksom ta lite ansvar, så jag var ganska inne på att bli typ projektledare eller något sånt var min tanke då. Men då vet jag att jag kollade på lite projektledarjobb och det var ju många som hade 10, 12, 15 års erfarenhet av projektlederi och jag hade ju ingen alls förutom att vara hockeytränare. Sen dök faktiskt, sökte jag jobbet på Enköpingsposten som försäljningschef. De la ut det som en annons, eller? Ja, de la ut det. Det hittade jag faktiskt i EP. Av alla så där. Såklart. Så att, och då sökte jag det jobbet och var kallad på intervju. Och det var ju då NDP som ägde oss, så Kent Rosenius. Ja, just det. Och Mats Muregård var ju också vd där. De så känner vi igen. Ja. Så att vi hade väl ett par tre sittningar och man gick vidare och det slutade väl med att jag hamnade uppe på ett stresstest uppe på Karlstad där de ville testa allt möjligt. Det var ju nästan hårdare tester än att gå till Real Madrid. Så att, nej, men de ville väl testa mig på alla olika nivåer och till slut så fick jag det där jobbet. Och, har egentligen trivts bra ända sedan jag började där. Och det var nytt för mig, det var mitt första chefsjobb och jag har trivts fantastiskt bra under alla 8 åren. Det har varit stora förändringar. Ja, du. Jag tycker ändå att det har gått så fort med våra förändringar som vi hinner knappt med. Ja, men det är ju så. Men det, där gäller det också att man antingen får man ju hänga med på det eller så får man ju titta på något annat. Så tänker jag. Det har ju varit mycket, mycket bra förändringar också. Så att, och det gäller att hänga med i tiden, vad vi är. Och jag kan tycka bara under mina 8 år så har vi gått från en
verkligen pappersprintprodukt till idag när vi håller i galor och direktsänder och vi säljer frallor på helgerna liksom. Så att, det har ju varit en otrolig utveckling på det och det är jätteroligt att ha fått vara med om det. Du gör ju som jag ser det ett väldigt bra jobb dessutom. När man säger Fredrik så alltså, du får vara positiva. Alla vet vem du är. Alla liksom får en positiv, ja men det är ju han nu liksom. Ja. Och det, så det ska du ha med dig också. Ja, ja. Nej, men jag gillar ju liksom Enköping och mycket gör ju vi för Enköpingsbornas skull egentligen ska jag säga. Så att håller alltid fanan högt för att reta i Enköping. Jag tycker det går så mycket hand i hand också med lokaltidningen kontra stan man bor i. Så att allt som man gör är ju för det. Det mesta man gör bör vara åt det positiva hållet kan man tycka. Mm. Men som sagt var, du och jag vi träffades då första gången. Eller jag märkte nog inte det just då så himla mycket. Men när vi hade avslutning för chefredaktör nummer 18, men jag. Han med korven. Ja. Han som bjöd dig på korv. Ja. Vi vet alla vem det är. Ja. Jag funderar på när jag sen flyttade in. Jag säger flyttade in för att jag kom i oktober. Men jag fick ju krönikörsjobbet i juni av Roger Pettersson. Som också har varit chefredaktör. Som numera skriver undertecknat till Enköpingsposten. Men det var ju han som gjorde mig till krönikör när den före detta, den andra chefredaktören slutade. Och sen flyttade jag in som arbetskraft efter att ha varit... Ja, jag frågade helt enkelt. Hur länge ska de där ligga där oinskrivna, sa jag, pekade på insändarna. Bra fråga! Ja. Så jag flyttade in den 9 oktober 2013. Mm. Och för mig var du ny, jag kände inte igen dig. Nej. Var jag lika ny för dig eller? Ja, nej men det var det ju. Jag började ju i maj va, 2013. Ja, det gjorde du. Och då var ju inte Roger helt klar heller tror jag då för... Jo, eller var det, när vi hade avslutning, det var juni. Mm. Du började i maj, det kan jag inte säga att du inte var klart. Men ja. I juni var det definitivt klart. För då berättade för detta chefredaktören då för mig. Att han ville göra mig till kandidat. Mm, okej, okay, ja. Så därför så vet jag att jag var klar till juni. Du, jag vet att du satt där när jag kom in där. Och då, det var också så här, var man får ju en rundvandring vad alla gör och sådär. Och jag vet att du skrev ju in insändare och gjorde frågesporten. Ja, just det. Fast det kom lite senare faktiskt. Ja, det kanske gjorde det, ja. Så att, men insändarna var mitt jobb. Ja, verkligen. Så att, nej men det, och innan det så, jag tror inte att jag hade koll på dig innan och hjälpte liksom. Jag vet inte. Nej, för jag brukar... Du gick väl aldrig på enögla där? Nej, det gjorde jag aldrig. Jag har inte gått till särskola. Och även om jag har sett ut som att folk har ju trott. Jag har väl det där med att tro saker igen. Om man ser annorlunda ut så är man också intellektuellt funktionsnedsatt. Det behöver inte vara så. Nej, och det har väl du visat om någon, att det var ju Thomas Andersson tydlig med när du kom in. Du hade ju jäkla skarp hjärna som, och vass penna, så att det var väl därför han ville ha dig. Ja, och sådär, och tankar och idéer. Och det, är ju, det har ju det är bara understrykt under årens gång. Om vi tittar på bara vad vi sitter och gör nu. Ja, exakt. Ja. En utveckling. Du skriver mycket nu i TV. Ja, det är jättekul. Alla behöver utvecklas. Även du och jag. Jag tror att utveckling är en enda vägen fram till framgång, om man säger så. Absolut. Och vill man hänga med, precis som vi var inne på, så måste man utvecklas. Så man måste tillåta både sig själv och andra att utvecklas. Kan man då hitta den där som man tror kan vara utvecklingen för sig själv, om ingen annan gör det åt den. Det är inte jag så bra på att vänta på, kan jag säga. Nej. Utan jag brukar sköta det där själv, ja. Det är väl jättebra. Nej, men... så att jag tycker ju att... jag har också... Nu är det 8 år jag har varit på EP också. Du och jag, vi har kamperat ihop, tycker jag. Liksom. Ja, men det har vi. Roligt ihop har vi haft också. Ja.
Och vi, ja, nej, men det har ju varit jätteroligt och vi tjatar ju på varandra lite då och då här och när vi träffas och jag är mycket på rull och du är ofta där liksom, så att det är ju, det blir ju också en fast punkt att alla är där på liksom, att någon är där på EP hela tiden, så att och det är ju du, vi andra kanske fladdrar runt mer. Och, ja då, snacka om att få vara både kollig och hålla reda på. Ja, men exakt. Ja, men alltså vallhund, bara hallå, vad tog alla mina människor verkligen? Ja. Nej, men så, nej, det har ju, du har ju alltid suttit där på något sätt. Så ja. Det är ju så, det är ju min inventarium. Ja, men så är det. Sen har det ju varit, liksom, det är många som har slutat på EP också, så att. Vi är inte så många kvar. Nej. Han har ju inte saker som. Nej. Så är det, men sen så, ja, det är ju nya tider, man får ju leva efter dem. Så att, men vi har ju fått det fantastiskt bra på i Ala huset skulle jag säga. Och ja, det är ju väldigt lätt att trivas där. Fina lokaler, bra gjorda för oss bara. Och är fantastiskt bra. Det är bara jag som ska lära taxibolaget att hitta dit också. Ja. Det har de börjat kunna nu, men det tog ett tag. Ja, det förstår jag. Ja, det förstår jag. Det finns de som har kört runt hela huset och undrat var de har varit någonstans. Ja, det får vi skylta upp bättre. Och då kommer vi in på en annan obligatorisk fråga som alla i Enköping. Vi har ju varit inne på, du brinner för Enköpingsborna att göra rätt, eller göra bra för alla som bor i vår stad. Mm. Då kommer nästa fråga. Alltså Enköping som sådan, alltså som stad, om du inte tänker EP, vad vi kan göra, utan vad, alltså, om jag säger, om vi nu ska ta vår lilla skämskudde-variant, stadsgruppen, om jag säger så, vi lägger frågan där, vad tycker du om den lilla förtjusande stadsgruppen? Ja, men där har väl jag egentligen, jag vet ju att många gnäller över det där och liksom, och det är tråkigt att det inte blir något, och det tycker väl även jag. Samtidigt, det är ju ingen som är lite sömlös över för att det är en statsgrupp heller. Liksom. Man kan ju välja att, ja men det kommer ju lösa sig, någonting kommer ju bli där framöver. Så att det är ingen, jag vet att många är irriterade och det är nästan kanske Enköpings hetaste fråga, men jag är inte så brydd över det. Alltså det är som du, det är. Du och jag tänker nog lite lika där faktiskt. Ja, jag tror det. Jaha, stadsgrupp, ja, liksom. Ja, nej, men det är inget som jag störs över, utan det är klart att man vill ha en finare torg med byggnader. Och, men det kommer väl att bli det, så att jag drar ut på tiden. Det är väl av olika anledningar också. Nej, fast om du får drömma då, alltså tänka lite politiskt. Alltså, eller ja, du är inte politiker, men om du tänker. Vi har ju parkeringsproblematiken, vi har lite misshandel och sånt som skulle behöva åtgärdas i den här stånd till exempel. Ja. Alltså fler poliser kanske vore något. Ja. Liksom så här, som då får lön för sitt jobb om man säger så. Ja. Vad tänker du där? Alltså, hur... ja, men det jag tänker på där, det är så här, det är lätt så här när man bor i en liten stad. Att man alltid nästan gnäller på det. Man gnäller på kommunen, man gnäller på lokaltidningen. Jag kan ju tycka så här, sen, och det är framförallt sen jag började på EP faktiskt, att det finns mycket bra i stan också. Vi har växt som 17 när det gäller antal invånare. Vi har en helt annan matkultur där vi handlar lokalt, råvaror och sånt. Vi har ett restaurangliv nu som är att tala om. Vi har pumpar. Alltså, det har gått ganska fort med det också. Det är lätt att alla bara gnäller på stan hela tiden. Det borde finnas det och det och det. Och visst, det är klart att man vill ha mer grejer. Men jag tycker också att vi stan har... Det är många som har gjort ett fantastiskt bra jobb för oss i Enköping. Liksom. Både privat och kommunalt. Och det som jag känner och brinner för, det kanske är aktiviteterna såklart. Vi har ju fantastiskt fina ishallar, vi har två ishallar nu. Ja, vi har idrottshuset. Vi sitter i den gamla eller sitter vi i den nya? Vi sitter i den gamla här nu. Ja, just det. Den stora anrika backohallen. vi har Enavallen, vi har idrottshuset, vi har korsängsfältet, vi har rugben. Vi har ett nytt, sprillans nytt badhus. Vi har ju jättemycket. Det är ganska kort att gå ut i Bressand och bada. Vi har ett bad liksom på rimligt avstånd från stan. Så att vi har väldigt mycket. Det jag vill är att alla ska kunna utöva sina aktiviteter. Liksom. Oavsett om det är spela hockey eller sjunga inför. Liksom. Att man får göra
aktiviteter. Det är väl det som jag känner att det är viktigt att det finns och inte läggs ner en del med en andra för att det kostar pengar där för dit. Mm, ja, men det är det... jättebra sammanfattning måste jag säga. Det hörs att du brinner. Det hörs att du brinner för det du pratar om. Ja. Och det är häftigt tycker jag när människor är sådana. För att det bevisar också att det sitter ända ner i ryggmärgen och i magen. På när man uttrycker sig på det sättet. Mm. För du vet vad du brinner för. Och absolut. Och genom jobbet på ESPN. Alltså på ESO kan man ju också faktiskt påverka. Ja, nej, men vi bidrar med en del med det andra också. Med kanske idrottsgala och sådana där grejer. Men det gäller att stan liksom ordnar mässor och galor och event liksom. Gatufester och allt vad det nu är. Det finns ju jättemycket bra människor som har gjort det och har gjort ett jäkla bra jobb tycker jag. Du har helt rätt i vad du säger, att mer idrottsgalor och mer alltså, mässor, för det är ju bland det roligaste jag vet, ersättningsmässan. Ja. Hos Aftermässan också. Ja, absolut. där brukar ju vi verkligen samarbeta, du och jag. Ja, ja. Vi brukar hänga med dig och hjälpa till att packa upp där på vårt fina podium vi har. Ja. Så bara om den här förbaskade pandemin och gör sina vingar och försvinner någonstans. Eller ja, åtminstone lägger sig ner mer och lugnar sig. Ja. Ju fler vaccinerade desto bättre. Ja, absolut. Nej, men det är väl så. Det har inte hänt någonting på jättelänge nu. Och det kommer ju öppna upp sig till slut också. Så att, kanske helt normalt kanske inte blir det. Det vet jag inte. Men vi får väl hoppas att det ändå blir en dräglig situation för alla, liksom, så att vi kan ha träffas. Och det är det som är det personliga mötet, det är ingenting som slår det liksom, ändå i dessa tidstider. Du kan köra hur mycket videomöten som helst, ja. Det är fortfarande det. Och det är det jag lite grann vill visa när jag plockar in folk och säger nu ska vi sitta här och prata. Ja, men det är riktigt. Jag tycker att det är ett viktigt komplement till alla dessa videomöten och dator och mail och sms och PM och allt vad det heter. Ja. Vi fungerar jättebra, men det är det här som också är det viktigaste. Ja. Så då man får en annan kontakt faktiskt. Ja, verkligen. Ja, vill du tillägga något eller? Liksom, har du något mer som du funderar på, bara sådär som du skulle vilja ta upp? Nej, inget spontant så här. Men jag tror jag har fått med mycket liksom. Det är familj, arbetsliv, intressen. Det är väl det som är livet. Liksom. Så att, jag tycker jag har fått med en hel del grejer. Det här är lite nytt för mig med. Det är väl första gången jag är med på en YouTube-kanal. Ja. Om det inte är någon att smygfilma en par minuter. Ja, vem vet, du kan ha hamnat på någon Facebook-film. Ja, jo, det har jag säkert gjort. Men det här var väl första gången. Första gången jag har min intervju på det här sättet. Ja, det är det, absolut. Jag har ju följt det lite på avstånd eftersom min minsta tittar mycket på YouTube, Elsa. Aha! Med en den ena och en den andra. Så att nu har de... Ja. Så det är influencers som gäller nu för tiden, verkar ja, man ska handla hem de där glassarna och den pastan och allt vad det är för att de har satt på sponset. Ja, det påverkar ändå från början. Så ja, där ser du. Jag får väl börja med det också, jag får se så småningom. Ja, absolut. Nej, men jättetack och jätteroligt att prata med dig, Fredrik. Ja. Och tack så hemskt mycket för att du ville vara med. Ja, men tack själv. Jättetrevligt att få vara med. Absolut. Ja, det här var dagens eller veckans avsnitt av avsnitt 4 av Andrea Möter. Som sagt var, vi säger hej för idag. Nästa gång vi ses är vi nog helt annanstans. Tills vi ses, ha det så bra. Hej då!